Nej, men i höst så ska jag göra min första stora, stora enmansshow som heter Mjärtat som insats. Och det är byggt på hela min skivkarriär kan man säga. Och med den här skivan, nya skivan som grund. Och det är liksom en hyllning till entertainerskapet, en hyllning till entertainern. Och det är en hyllning till livet och att på något sätt hitta sin plats i livet. Men genom musik. Då.